vi titta lite grann vad bina åstadkommit i pollensamlingen under den här dagen som har varit ett bra flygväder. Och det är ju så här i början på juni då är det väldigt bra pollendrag. Och har man bra pollenfälle så får man ihop en ganska stor mängd med pollen varje dag. Då ska vi öppna första och titta lite grann hur det ser ut. Så där ser hela korgen ut. Skakar ihop det och så ner i en glasslåda som jag använder. Det här är dagens sista arbete just när det gäller biskötsel, alltihopa här uppe i Aspik i våran bihålans biprodukter. Fyller vi dem och har man bra tur så har det varit en bra skörd. Nu är det väl en övergång här på att börja på att bli lite drag på blåbär bland annat och lite andra skogsväxter och sådana saker. Så att det här är dagens skörd, det är ungefär en 3-4 deciliter pollen. Och lägger ett lock ovanpå. Och sen går jag in i frysen med det här och fryser det så att alla bakterier och sånt försvinner under natten. Och sen när morgonen kommer, då hämtar jag ut den här från frysen och lägger den i en pollentork då. Då tar vi in den här i frysen. Och den ligger där under natten och sen tar vi ut den där på morgonen och stoppar in den i en pollentork som vi har här. En liten lätt sak, rymmer ungefär en 2-3 hektar i den och olika värmen. Det här ligger ju pollen på som är på tork. Små brickor då, man lägger en löst ovanpå och sen är det en fläkt under och som blåser hela tiden kontinuerligt. Jag torkar det här och blir alldeles torrt. Små hårda kulor, kranschigt och fint. Och då tar det ungefär 3-4 timmar ungefär att torka alltså. Så att sen är det dags att lägga det i påse bara och leverera i glasburkar som vi gör till kunderna. Och då är det ju torkat pollen som de får. Näringsinnehållet är ju mycket B-vitaminer, mycket enzymer, antioxidanter och sådana saker. Och man kan ju säga att det är ett komplett kosttillskott överhuvudtaget. Och kan bina föda upp sina ungar på det där så kan det ju vara ganska bra för oss också att få i oss lite mer vitaminer och näring. Det finns ju mycket att läsa just om bipollen, vad det är bra för och så vidare. Och själva mår vi väldigt bra på bipollen när vi stoppar in och så får mycket energi och sådana saker. Då tar vi en burk så får vi taran på det och så ska vi fylla burkarna med torkat pollen. Och jag måste nog ha något litet mått här också då, så jag får lätt torra torkade pollen. Och i en sån här burk så blir det då 175 gram. Det här är ju årets första skörd utav egna svenska pollen som är torkat. Och vi har ju mycket kunder som kommer att vi ha beställningar på sådant som man gärna vill leverera.
där, det räckte inte riktigt helt ident, utan den får väl stå åt sidan om. Då har jag i alla fall tre burkar färdiga för leverans. Ja, då sätter vi lock på det här. Och de här burkarna kan man ju förvara i vanlig rumstemperatur. Och eftersom vi har då ett förvaringsutrymme i kylrummet, så tar jag de här med mig in och så ställer jag dem i kylrummet. Den lillingen får vi fortsätta fylla på när det kommer in lite mer pollen som är torkat och klart. Nu står de tre burkarna klara för leverans. Och mer lär det bli lite längre fram med de fina pollenfällorna som vi har. Det är spännande att se också vad det är för bina, blommor och sånt som de är ute på. Man märker ju då när man har satt på pollenfällorna i början på maj, då är det ju väldigt mycket maskros. Då är det mycket gult pollen i, och vart efter säsongen går så ser man ju undan för undan det skiftar. Och när hallondraget börjar i juli någon gång, då ser man, då är det brunt pollen och då är det mycket pollen som kommer in. Och vi har då fått upp till 2 deciliter pollen på en fälla när det gäller just hallondraget. Så jag hoppas i år att det blir en riktigt bra hallondrag, och den honungen är inte att förakta heller. Så att lycka till om ni har en Sundancer pollenfälla, då får ni bra pollen in i era kupor också.